I går kväll, svensk tid, så gick Mark Zuckerberg ut med en livesändning och berättade vad han skulle göra åt de här sakerna som har stormat runt Facebook på sista tiden. Ni vet det här att man kunde rikta annonser mot judehatare, påverkan på amerikanska valet. Ja, ni vet han mycket med politisk annonsering och ja, mycket bekymmer helt enkelt. Och, han levererade nio punkter på vad de ska göra i korthet. De ska arbeta med de utredningar som redan görs, både officiella utredningar och egna utredningar och fortsätta försöka förstå vad det är som händer. Man lovar att annonseringen, framförallt politisk annonsering, då ska bli mer transparent så att man kan se vem det är som har satt in en annons. Alltså vilken sida den här härstammar ifrån. Men man ska också kunna gå till den sidan och se alla annonser som de har satt in. Och har vi då 2,1 miljarder användare som tittar på det där så, så kanske det kan ge en viss effekt. Tydliga granskningar av politiska annonser men han är också tydlig med att det fortfarande kommer att handla om att man kan i deras automatiserade system säga vad man vill i en annons. Men om man säger något som är olagligt eller som bryter mot deras community eh, terms så får man ta konsekvenserna av det. Han var rätt tydlig på den punkten. Eh, men yttrandefriheten är uppenbarligen eh, viktig för honom. Han eh, berättade att man ska ha 250 människor till som arbetar fokuserat med säkerhet. Han pratade om ökat samarbete med valmyndigheter och myndigheter överhuvudtaget över hela världen men också ökat samarbete med andra teknikbolag. Han pratade om att det här anti konceptet som man har infört och som verkar ha varit ganska framgångsrikt, alltså mot näthat och nätmobbing på Facebooks plattform, ska man nu också använda och försöka implementera för att skydda mot political harassment, alltså att man egentligen mobbar och, och, och hetsar mot, mot i, i politiska frågor. E, och sen avslutningsvis då hårdare sållning av konton med skumma aktiviteter och så. Och då exemplifierade han med hur man hade arbetat med det tyska valet. E, jag tycker ni ska gå till Mark Zuckerbergs sida och så ska ni se livesändningen som han gjorde, den finns i efterhand naturligtvis, och läsa hans nio punkter och klura lite grann på det där. Ganska många tycker att det här är too little too late. Att man hela tiden är reaktiv istället för proaktiv. Jag har lite synpunkter på den hållningen faktiskt. Men jag vill också uppmana er att läsa en annan sak som har skrivits. Det är Sheryl Sandberg som är COO, alltså Chief Operating Officer. Hon som ser till att man kör mjölken i företaget. En fantastisk kvinna. Eh, hon skrev ett rasande brev för två dagar sedan, apropå det här med, med de riktade annonserna mot judehatare. Och, och hon menar på att, jag är, <hör> jag är mamma, jag är judinna, men framförallt är jag människa och jag blir rasande på att sånt här kunde förekomma på, på vår plattform. Eh, Sheryl och, och är nog Mark Zuckerbergs närmaste, närmaste man, närmaste kvinna. De jobbar supertight ihop och, och det känns som att de är linjerade här. Och då är vi inne på det här med, vad <hör> ska man säga, någon slags förtroende för att de här människorna vill väl. Och jag har touchat lite grann vid det innan och så här. Jag är inte anmärkningsvärt naiv. Det tror jag att alla som känner mig kan skriva under på. Jag är heller inte den här optimisten, den här foten i kläm, jajamensan snubben. Utan jag försöker nog se både salt och sött och surt i de flesta sammanhang. Men jag gör det, tror jag i alla fall, genom att försöka verkligen klura lite grann själv och känna efter lite grann själv. Och min uppfattning är, på alldeles riktigt, att både Mark Zuckerberg och, och Cheryl Sandberg är upprörda och ledsna över det som har hänt här. Samtidigt så måste man förstå då att man kan inte kritisera, tror jag, enskildheterna här. För att om vi å ena sidan så här säger att vi tycker det är bra med medborgarinflytande i en demokrati så måste vi också förstå att det är precis det som händer på Facebook. Det är ju medborgarinflytande. Man har öppnat upp den här plattformen och 2,1 miljarder människor är med och liksom trycker den här plattformen i olika riktningar. Och då blir det ju för better for worse. Det som, det som hände med annonsriktningen mot ljudhatare det var ju att människor använde plattformens potential så att säga och drog iväg den i fel riktning. Hade Mark Zuckerberg och Sheryl Sandberg kunnat förutse det? Ja kanske. Men frågan är om de ska förutse det eller om man får acceptera att det först händer. För det finns en aspekt till här och det är det här med rätten att experimentera, att pröva och att, att ge 2,1 miljarder människor lite grann a benefit of a doubt. Och, och då tror jag faktiskt att det rätta sättet att hantera det här, det är den här retroaktiviteten. Alltså att man kommer in i efterhand och säger okej okay, vi provade, det funkade inte. Antingen för att det tekniskt fallerade eller för att människor helt enkelt inte kunde hantera den här friheten under ansvar som man gav på den punkten. Um, och jag kan känna igen det där lite grann. Jag jobbar ju mycket med offentlig sektor och de människorna som jag möter här inne de är som Moke Zuckerberg och Sheryl Sandberg i mina ögon. De har mycket makt men de vill också göra gott. De vill göra det bästa de kan. Och det är klart att det också blir fel ibland. Men det här politikerföraktet som, som far omkring här ute i samhället och den här idén om att offentlig sektor bara slarvar bort våra skattemedel och ni vet så här, Nej det är inte så. Det är samma sak som med Facebook. Det är en stor organism, det är en jättestor maskin. Man försöker hitta det bästa sättet att styra den här maskinen på och ibland blir det fel. Det måste det fan i mig förbli. Oavsett om vi pratar om Helsingborg stad eller Sverige som land eller Facebook den här oerhört stora maskinen de är. 2,1 miljoner. och En sak till bara, jag drar över tiden här nu, jag vet men det får bli lite längre ibland. Det värsta jag kan se, det är när journalister och tidningar och mediehus pekar finger på Facebook och verkligen liksom så här gräver i deras misstag och tycker att de är idioter. För vet ni vad? Svenska tidningar hade en gång i tiden ett litet kommentarsfält där det var ett par hundra människor som aktiverade sig och skrev kommentarer. Och Det tyckte man var för jobbet att hantera. Så nu finns det inga kommentarsfält där längre. Kom igen den dagen ni har 2,1 miljarder människor som på er plattform, har synpunkter på er plattform och använder den här maskinen till sina egna syften. Då kan vi snacka om jobbet, så kom igen nu. Jag tycker vi ska, vi ska fortsätta hålla ögonen på Mark och, och Cheryl och gänget på Facebook. Men vi, vi måste ju också inse att det är inte så jävla enkelt. Okej? Okay? Lite slack.